Ja, det börjar dra ihop sig, Lars. Ja, det gör det. Nu får vi reflektera. Det står här på programmet att vi får känna efter hur det känns nu. Hur känns det nu, Lars? Jo, men det känns, jag tycker det känns jättebra efter den här dagen. Jag tycker jag har fått ta del av väldigt många spännande tankar, idéer och stimulerande samtal. Så jag känner mig väl lite omtumlad också efter alla de här diskussionerna. Jag tycker att det har varit bra höjd. Jag har nåtts av en hel del som är nytt för mig, som jag tror att det behöver få lite tid kanske att sjunka in. Vi behöver, tror jag, samtala. Jag behöver i alla fall samtala med flera kring en del av vad jag har hört idag. Inte minst Kenan Malik. Mm. Jag kände lite detsamma. Du sa på morgonen att det här kanske blir en sån dag att vi behöver sova på saken. Och det känner jag verkligen att man behöver nu. Ja. Att det blir väldigt, väldigt mycket. Jag tycker det var skönt med så mycket pauser att man har kunnat prata med varandra om allt som har sagts. Men det här är vi inte färdigt tänkta med. Jag hoppas att det är så. Jag hoppas att ni kan dela, ni här ute tillsammans med oss, dela lite av den känslan. För det är väl lite av det som är just syftet med den här dagen. Att vi ska få en möjlighet att höja blicken lite grann tillsammans och tanka in lite nytt och som gör att vi får en möjlighet att reflektera kring då, och som säkert på olika sätt kommer att materialiseras i hur och vad och sådär i verksamheten. Om inte kanske imorgon dag, så åtminstone till 2030, så kommer säkert en hel del av de här tankarna på något vis att ha kokat ner och omsatts på olika sätt. Har du haft någon höjdpunkt eller någon bästa grej där? Ja, jag såg det. Jag får dela ut pris. Det tycker jag är jätteroligt att få göra det till de här tre välförtjänta kommunerna och till Kalle. Det känns så där lite, ja, men lite ödmjukt. Jag är verkligen full av respekt för den insats som inte minst Kalle har gjort och den ödmjukhet han uttrycker när han säger att jag är egentligen bara representant för väldigt många som gör så här. Och det stämmer ju förstås. Men jag tycker inte att det gör äran mindre på något sätt. Jag tycker också att just det här med årets kulturmiljökommun tycker jag känns väldigt, väldigt, från mitt perspektiv, väldigt bra och välkommet också. Vi var väldigt överens i utvärderingen av det här pilotprojektet också, att det här är någonting vi väldigt gärna vill fortsätta med. Därför att så mycket av kulturmiljöarbetet, det sker ju faktiskt konkret ute i kommunerna. Det är där det händer, och det tycker jag känns väldigt kul att få uppmärksamma det och lyfta fram det en sån här dag. Jag tror för mig hade det mest drabbande på något sätt varit som en utböling i det här sammanhanget. Att hur akut och viktigt det här är. Jag menar, jag är förstås här för att jag är en person som tycker att sånt här är akut och viktigt. Men att det inte, att det finns en stor enighet på något sätt bland alla talare, tror jag, som vi har hört idag, att med allt det som händer i världen, det gör inte det här till en mindre viktig fråga eller till någonting periferiskt, utan det här är helt centralt för lösningarna. Kulturarvet är helt centralt för lösningar, hur vi kulturarvar, som jag nu har lärt mig att det heter, kommer bli helt centralt för lösningarna på de utmaningarna som vi står inför. Och på ett sätt så kanske det kan kokas ner. Jag tycker Knut väldigt fina slutord i vår panel. Han sa, ja, men jag parafraserar, han sa ju ungefär någonting i stil med att skurkarna vet ju den vad alla de värdefulla sakerna är. Nu ska alla andra också få tillgång till det här. Och det kändes bara så här, i all enkelhet, som en sån gigantisk dörr som bara öppnades. Så vi behöver ju allt hopp vi kan få under omständigheterna. Absolut. Ja, men tack för att du lyfter fram det. För det är väl den röda tråden under dagen. Att det vi jobbar med, och det satte ju Alice, tycker jag, väldigt starkt fokus på redan i början. Det gjorde hon ju redan när hon aviserade den här kulturarvspropositionen, den första i sitt slag i somras. Att vi ser att det här är stora och viktiga frågor i vår tid. Jag håller med om det, att det har verkligen genomsyrat, tycker jag, samtalen som har varit under hela dagen här. Någon sa på Twitter den i morse att det är en stor kursändring ändå, att vi idag talar om samhället och inte om sektorn. Mm. Och det tror jag är viktigt. Jag tror det är det livet vi alla ska leva nu, att vi, oavsett vad man håller på med, att vi har fokus på samhället och inte bara på våra egna institutioner och vår egen verksamhet. Exakt. Vi ska strax avrunda. Jag har lite praktisk information för er att tacka, men nu nämnde du ju Alice tal i morse. Och då känner jag, alltså då får vi ju liksom, vi är ju bara en dag kvar, så nu får man ju känna efter lite med det här uppdraget som hon gav. Får man åka hem imorgon kväll? Känns det som att vi har kommit några steg framåt?
Ja, det tycker jag absolut. Man får åka hem imorgon kväll. Självfallet får man det. Men jag uppskattar jättemycket att det är, jag tror det är 120 anmälda till de här två visionsworkshopparna. Det tycker jag är jättekul att det finns ett sånt intresse att vara med och försöka bygga de här gemensamma målbilderna tillsammans under dagen imorgon. Sen återigen, jag är jättenoga med att betona det att den här processen är ju inte slut när vi levererar uppdraget till regeringen, utan det är en viktig milstolpe naturligtvis. Men det är ju då någonstans också jobbet börjar, va? Med att försöka utveckla och bygga vidare på den i många stycken väldigt, väldigt fina det kulturarvsarbete som sker i landet. Men det är ju med sikte på 2030 vi gör det sen, och det är ju då behöver vi också en struktur. Vi behöver en dialog som förs vidare på ett ordnat sätt. Och det är väl någonting man kan reflektera över här. Här tycker jag hoppas att ni delar det, att vi har fått oss väldigt mycket matnyttigt spännande tankar till livs. Hur kan vi se till att hålla den dialogen levande då? Så att det inte bara blir kanske någon gång per år så där man ses och har den här typen av dialog. Utan hur fångar vi upp det här och för det vidare? Det skickar jag med till vårt projektgäng, den enkla lilla passningen då, så får vi se om vi kan väva in det på något vis i det fortsatta arbetet. Och den jobbiga liksom spänningen, men fascinerande utmaningen som det också är att det, en del av det här ändå verkar vara att vi alla måste gå in i oss själva och in i våra egna verksamheter och bara dubbelkolla igen. Vad är det vi håller på med? Håller vi på med rätt saker? Vad har vi internaliserat för traditioner eller sätt att verka som kanske inte liksom duger för idag? Absolut. Vi måste hela tiden reflektera över våra roller. Att vi har tydliga roller och att vi känner till varandras roller. Så att vi agerar utifrån de rollerna. Om vi då inte längre är en sektor så där lite tillsammans och så lite sektoristiskt. Utan om vi snarare har ett antal olika roller i kulturmiljöarbetet. Hur kan vi utifrån de rollerna hitta en samverkan som är effektiv och sker på bästa möjliga sätt? Det tycker jag är en stor och viktig fråga. Det är jättespännande. Ja. Det får bli lite som en cliffhanger, tänker jag. Ja. Alltså inte jättelänge, därför att snart så ska ni börja prata om det här med varandra. Jag är nästan klar för idag, Lars, ja. Men jag har lite praktisk information och sen ska du få sista ordet. Mm. Så jag kör den praktiska informationen. Den låter så här. Filmerna har mottagits väldigt väl och på begäran så kommer de att visas igen imorgon under lunchen och under någon av pauserna. Ni kommer ju att märka när de går, men de som har missat dem idag och grämer sig över det kommer alltså att få en till möjlighet imorgon. Så är det så att imorgon när ni pratar om det så börjar programmet här ute klockan 9:00. Det vill säga det är inte en sån mjuk landningstimme med kaffe och lite så prat, utan då kör programmet. Så det får man ha med sig. Ni får gärna vara här senast 5:09 för att komma igång med det punktligt. De som är kvar. Sen, en del har valt att gå på middagen ikväll. Den kommer att serveras här inne i det här rummet där de snart kommer att börja rigga. Men allihop, helt oavsett vad man har gjort för val, allihop som här inne är nu bjudna på ett avslutande mingel som kommer att ske precis här bakom väggen där det serveras en drink och lite tilltugg. Och med de glada nyheterna så tackar jag för mig. Stort tack Johanna för dina insatser under dagen. Det har varit ett sånt nöje. Tack så mycket. Gå inte riktigt där. Hej Johanna! Stopp. Johanna! Ja. Hallå. Den här ska du få som ett litet minne från mig och från alla oss här. Du är också en liten medaljör idag. Stort tack. Vad roligt. Tack så jättemycket. Tack. Hörrni, jag ska inte hålla något långt sådär linjetal så här dags på dagen. Jag vill bara tacka er alla för samvaron, mötena som vi haft tillsammans under dagen. Jag hoppas att vi ses, de allra flesta av oss, till middagen som börjar här då i detta rum klockan 7. Stort tack för det. Väl mött imorgon då när vi ska försöka, tror jag, koka ner lite av det här vi har diskuterat om idag och göra det lite mer greppbart på olika sätt i ett antal olika seminarier. Så att stort tack för dagen och väl mött!